Riktigt billiga coins går in på fifacoinzone.com och använder rabattkoden BoysFIFA så får 5% off. Och samma på GoldLaw för FIFA Points för 5% off med BoysFIFA. Så idag är det episode 4 av... Idag är det episode 4 av Rosenberg Road to Glory och jag är väldigt taggad för att göra den här serien idag. För jag kom in på PSN för första gången på 9 dagar. Så jag är väldigt taggad på att göra den här serien just nu. Förra matchen så gjorde... Jag räknade lite fel förra episoden så... I den här episoden behöver de som är 6 mål så har vi en guldspelare och guldspelaren är väldigt speciell. Och ni vet säkert redan vem det är men jag kommer inte spåra någonting nu. Så vi ska försöka göra 6 mål så kan vi få den här extra spelaren. Så vi kör nu helt enkelt så yes! Och tack så sjukt jävla mycket för all respons på den här, på den senaste på den här serien. Alltså om vi kunde få 150 likes på den här videon igen hade det varit skitgrymt. Ja, det är jätteschysst och det märks verkligen att ni älskar den här serien så jag ska fortsätta att ni ska dör. Record breaker Ronaldo mot ny Feldman i form. Han har ingen chans. Så då har vi en annan anfallare där med 91 pace. Väldigt bra också. Kan ha hyfsat lag men mitt lag är bättre. Så nu tar vi och vinner faktiskt. Och jag, om ni som letar efter en arena eller någonting, har en arena, bara välj den här arenan för den är extremt bra. Jag älskar den här arenan. Det är Leicester Citys arena. Jag älskar verkligen den. Där ser vi Ronaldo och här ser vi Bergkrot och Rosenberg. Nu kör vi Rosenberg Road to Glory. Och det, jag måste också påminna att jag inte kört Ultimate Team på 9 dagar för jag har inte kommit in. Så jag kommer ju vara den sämsta FIFA-spelaren någonsin just nu. Så ni får faktiskt ursäkta om ni tycker jag är sämst. Men jag är ändå sämst för jag släpper in ett mål mot Ronaldo. Bra försvaret. Bra. Bra. Okej, Rosenberg. Bra nedtagning. Ja, han quittade matchen typ. Förhoppningsvis var det han som quittade matchen. Det där var lite konstigt faktiskt. Men ja, han quittade matchen. Då kör vi en annan match den här episoden då. Förra gången rage quittade hon också i början. Jag vet inte fan varför men ja. Då vi spelar bort den här episoden. Då kan vi ett Wellington Silva. Det här laget ser fett bra ut. Dybala. Nej, det här laget ser riktigt jävla bra ut. Det här kommer bli jättesvårt att möta. Det här gillar jag inte. Det här. Nej, fan. Larsson. Tillbaka till Larsson. Loof! Vilket jävla skott! Kan vi passa dit? Rosenberg. Rosenberg! Nej, vad nära! Det var så nära! En! What the fuck? Vad fan är det här? Till Bergkrot. Spring. Hej, frispark! Yes, vi får stå bra frisparksläge. Jävlar vilket bra frisparksläge. Vem har bästa frisparkarna i mitt lag? 63-70. Kan vi tala med Rosenberg? Jag är inte dum i huvudet. Okej. Okay. Vi passerar den med Rosenberg. Rikturen sitter i mål. Vilket synd att Rosenberg inte fick det målet. Jävlar vilken frispark av Rosenberg. Och han bara kolla ribba ut. Shit alltså. Ja, vi får målet där i alla fall. Jättefin frispark och Niklas Bergkrot får målet. Forsberg. Till fucking Mackan. Nej. Mackan sätter dit 2-0. Och det är Rosenberg. Nu har vi bara 5 mål till att göra. Vilket jävla skott av Rosenberg. Alltså, han börjar bli bättre och bättre. I början tyckte han var sämre. Och jag tänkte, nu vill jag inte göra den här serien för att han är inte så jävla bra. Men alltså fan, han är ju riktigt jävla bra. Nej. Andreas Isaksson, vilken jävla räddning. Såg ni det eller? Jävlar. Jag tror inte han ragequittar eftersom han, det här är hans fitnesslag. Så att jag tror inte han skulle ragequitta precis. Det lurar han. Nej, fan. Ja, vi släpper in ett mål och blir 2-1 till honom. Nej, till mig. Förresten, by the way, det är till mig. Och by the way,
By the way, Wexmet skrev till mig nu. Ska vi se vad han skrev. Tagga bröllop. Tagga Rosenberg och Tiglori inspelning. Det var avlyckan och Rosenberg har gjort ett mål. Bergkvist har fått gjort ett mål med Marcus Rosenberg assist där. Så det går bra nu. Vi behöver bara göra fem mål till med Rosenberg så har vi en guldspelare. Han är fan bra! Bra femman i form. Lägger över till Larsson. Kom igen. Boom! Jävlar! Nej, vad synd. Nej, Forsberg! Rosenberg! Nej! Vad synd. Boom! Den här har jag. Jag har den. Nej, men fan! Varför kan du... Man kan aldrig byta till den spelaren som försöker täcka mållinjen. Nej. Matchen. Vi får väl spela en till match nu då. 200 spelare har vi i laget, för de är silver så de är gratis uppgradering. Så det är alltså Larsson spelat en match med han. Han har 85 pace, så det är väldigt, väldigt bra uppgradering till vårt lag. Så har vi Levicki här. Såg han förra veckan i IRL. Han är riktigt jävla... Alltså, han är sjukt jävla nice. Han har en riktigt bra spänst. Så vårt försvar ser väldigt, väldigt bra ut. Jag kommer att byta ut Allansson mot Seid. Så Seid, för jag tyckte han var riktigt, riktigt bra förra gången. Så här ser laget ut nu. Nu ska vi hoppa in i nästa match. Så ska vi ta och vinna det här. Då kör vi. William Eliasen, kom igen, säger jag. William Eliasen, sa jag. Han har 44 i kemi. What the fuck? Från Percy Albornoz, CDM Özil, och så har han en Cam och en CDM som mittbackar. Han, what the fuck är det här? Kolla på hans mittbackar, en CDM och en COM. Ja, vi tar väl och vinner det här enkelt då. Rosenberg förhoppningsvis får några mål. Tack för den här killen. Nej, just det, jag sa att det är en... Jag är för fan självsäker, det är fan karma. Om jag är så jävla självsäker så fort det fucking händer så... Men så tar sen CDM gjorde mål, vad fan? Sorry bro. Ja! Rosenberg, Road to Glory, eller Rosenberg då, gör mål. Efter ett extremt då. Fint till Larsson. Och innebanan till Rosenberg. Rosenberg trycker ut 2-0. Nej, 2-1 då, men 2-1, vilket fint spel. Jag passade in det till Rosenberg och han ballade in det. Nu har vi 3 mål kvar i den här matchen. Och då kan vi få våran guldspelare som vi har längtat efter. Berkrot lägger in den. Yes, 3-1. Ingen Rosenberg mål, men Berkrot gör det jättefint och lägger in den. Vi har så mycket spelare, vi bara spelar ut han genom passningarna. Lägger Niklas Berkrot in den. Passa Rosenberg drar in den i mål! Ja då! Rosenberg gör inte mål. Det var Larsson! Men fan! Jag tror... Alltså alla fucking blondiner i det här spelet ser fan ut som Rosenberg. Vad fan är Rosenberg då? Ja. Våran debut för Johan Larsson har flera... Bra jobbat du, jag möter. Kom igen. Rosenberg, tryck in den. Nej, fan. Rosenberg har förbannelse. Han kan inte göra mer än ett mål den här matchen. Rosenberg, nicka. Nej, alltså det här är typ. Rosenberg lägger in den. Alltså, Rosenberg kan fucking inte lägga in den här. Alltså, skjut mig själv. Med två pistoler. Rosenberg var med nu på riktigt. Jag orkar inte. Bara lägg in den. Oh, det hade varit så extremt snyggt att Rosenberg bara klackar den där. Panna också. Jävlar. Yes! Yes!
Nu har vi faktiskt bara 2 mål kvar att göra med Mr. Rosenberg tills vi får en gulduppgradering. Och jag tror redan att ni vet om det är. Snälla, säg till så att jag gör 2 mål med fucking Rosenberg nu. Ja, Rosenberg lägger in den. Vi har 1 mål kvar att göra. Och jag ser att jag kan 1 mål kvar till en guldspelare. Snälla, tänk om man ragequittar nu. Det här har varit första momentet i mitt life. Så, Vangola. Och så var det så snyggt. Marcus Rosenberg har fått loss på målen nu. Kom igen, gör 1 mål till Rosenberg. Are you mad? Rosenberg har fått en ny anfallskamrat. Och ni vet vem det är. Hur fan gör vi mer mål med Rosenberg? Rosenberg har just nu gjort 20 mål och jävlar vad han ser det fort. Kolla, bara. Yes! Fan vad nice. Rosenberg, kanske 1 mål till. Boom! Oh, vilket jävla mål på det skia. Såg ni, eller jävlar. Kolla, han bara fake shot och så boom, rakt upp i huset. Han har gjort 6 mål i Marcus. Och Rosenberg lägger dit sitt 7:e mål och kvällen och har gjort 22 mål. Och vi har Zlatan Ibrahimovic i laget och ja, han är first stoner också, så att han är någon matchkörd spelare. 4 stars skill moves, 4 star weak foot. Det är inte Rosenberg, men Rosenberg har gjort 12 mål på 6 matcher. Dock så är han ju, har vi bytt han rätt mycket, så han har egentligen gjort 22 mål nu. Det betyder att det är dags för slut på den här episoden. Och jag har tack för att du kollat. Vi har fullt silverlag förutom Fällman, för han vill vi faktiskt ha kvar, för han har betytt väldigt mycket i klubben. Så nästa episod kanske vi har lite silverinfos och lite sånt till laget. Men laget ser inte så rätt bra ut, väldigt bra ut faktiskt. Vi har ju nu Zlatan och det betyder jättemycket för klubben. Tack för att ni kollade på den här videon, det blev väldigt långt. Men jag hoppas ni gillar sådana här långa episoder och tack, jag är väldigt taggad. Kan vi ha 150 likes, det har varit nice, så syns vi i nästa video. Adde mig på Snapchat, boysofan00 är där. Följ mig på Instagram, arvid-e-e-e-e. Och Twitter, arvid.brander. Så vi syns i nästa episod, ha det bra, peace!